Här utses Miss Colombia till skönhetsdrottning när Miss Universe avgjordes i Las Vegas. Men hon fick inte ha kronan länge på sitt huvud förrän produktionen insåg misstaget. Miss Universe 2015 is Philippines. It was my mistake. It was on the card. Horrible mistake, but the right thing, I can show it to you right here. Plötsligt kommer programledaren Steve Harvey tillbaka upp på scenen och ber om ursäkt. Fel person har nämligen utsetts till skönhetsdrottning. Han utropar därefter Miss Filippinerna till den verkliga vinnaren, som mycket förvånad får ta emot titeln. I tv-klipp från tävlingen ber Steve Harvey om ursäkt flera gånger för misstaget. Han har också bett om ursäkt i en rad inlägg på Twitter.